toppen. Men du har ju bra sån motorik. Vad heter motorik? Precis. Nej, inåt. Ska jag köra en gång till? Nej. Nej, Fia. Jag vill ha kaffe. Nej. Nej. Jag vill ha kaffe, kaffe vill jag. Får jag inte kaffe så dricker jag choklad. Så jävla dålig. Jag vill ha Nej. kaffe, kaffe vill jag. Får jag inte kaffe, dör jag. Vad tycker du om skötbordet då? Det skulle vara skönt om man var liten. Skulle man lägga sig på det och slumra. Men Amanda Hansson, Ja. according to Nej. Aho. Nu blir Hon. det meant to be att det här skulle hamna där. Okej. Spår tillbaka. Hon. Men ett skötbord. Det var skönt om man var liten. Man kunde lägga sig ner. Bra, det är Men Amanda tror att jag skulle ha sönder det. Och jag la mig på det. Är du ledsen? Nej, för jag fattar vad hon menar. Jag tror inte att det skulle bli sönder om hon också la sig på det. Upp. Nej, Alltså, jag spelar det. Jag kan ligga på det. Men den här går inte sönder. Min kära vän i nöden. Och jag kommer bli så glad när den här videon visas med alla. Om jag inte hade trillat med fötterna.